Nej men tjena! Eller ska jag säga soink? Så är det här, klockan är 7 på morgonen. Och grannarna sover. De är så tråkiga, de bara sover. Själv har jag suttit uppe sen 5 och spelat. Jag tänkte bara visa en sak här medan jag kommer ihåg den. Så jag inte glömmer det i nästa inspelning. Så då börjar jag med den inspelningen här nu. För jag satt och tittade här för att vi testade ju den här senast som hastigast. Men jag gick igenom den jävligt dåligt. Där man då slänger i sand och jord och sådant. Och kostar asmycket varje sån här. Så det är rätt mycket man behöver samla på sig när det gäller sand och så. Så att jag måste bygga upp min hacka, den här, riktigt fet mycket. Och det kan jag göra med hjälp av den här maskinen. För då kan jag sätta i såna här upgrade items som jag tar fram den här nu. Jag ska se. Vad är du? Här! Så kan jag göra... Ja, jag tror att det är den här jag vill göra större. Size då. Jag pratade med Visman igår och då kom jag fram till att men de här är nog bäst, men nej, för att samla ihop till de här uppgraderingarna, då är det ju den bäst. Min quality is superior, så då vet jag det i alla fall. Nej, för att jag fick ju när jag siftade i den maskinen här nere igår, så fick jag ju såna här, och de högerklickar man på bara, så står det vad jag får fram för någonting där nere. Så att vi gör så på alla. Oj, fick jag koppar. Fan dåligt. Och där fick jag lite sådant från den. Den första var ju den bästa, så det skulle jag kollat vad det var för någonting som jag använde av där. I alla fall, här ser ni längst ner, ser ni att jag fick lite sådana här. Cracked runestone. Den kan jag använda. It can be restored for formula. Ja, Alchemy Station är det som vi ska restaurera de här i. Och det är denna. Som vi ska... Ja... Seriöst så tror jag att jag kommer att... Ni vet, vi har börjat sätta ut såna här bord till våra maskiner. Jag tror fan vi gör det här också med dem. Och så kan vi liksom ha dem... Om jag skiter i den där skorstenen kanske på taket. Ja, men vad fan är jag på väg? Skiter i den här skorstenen vi har för den här maskinen. Jag tycker, ja. Eller så sänker vi den lite smyg så att man når den genom taket. Kan man också göra. För den är ändå rätt häftig att ha där. Nej, så kan man liksom... Det ser rörigt ut här. Vi visste inte alls hur mycket maskiner. Jag visste inte hur mycket maskiner det var när jag började bygga. Men i alla fall... då har vi här Restored Relics. Och det kostar ju en del material. Tungsten och topas är det jag behöver för att restaurera den. Och den här är det kobolt och sapphire. Och sen de här andra viktiga. Det är de här som är de viktigaste. Men en sån här har jag ju inte fått än någon av dem. Jag vill se här. Du testar i alla fall... en sådan. Jag vill inte slösa för mycket material. Och en sådan. Då ska vi se vad som händer här. Då har vi dem här nu. Can be used at Techforge to moderately increase any single stat on an item. Det är ju bra. Så då ska vi se här. Då går vi till Techforge upgrade item. Och det är den här som jag vill hålla på med. Just nu är det den mäktigaste yxan man kan bygga spelet nämligen. Den heter Mighty också. men jag vet inte riktigt hur de här. Kan jag bara sätta in... a stat relic cannot be placed on. Och så här jag inte läsa. Aha! Okej, och sen kommer det då kosta sådana här för att uppgradera. Och då kan jag välja. Då ser man ju hur mycket det här kommer gå upp till. 170 blir det på den och... 173 på den, det var mycket bättre. Men då kostar det här mitril. Vad är det jag saknar? Jag saknar frosted heartwood. Det är det jag saknar. Vi ska ha den i alla fall. Jag kanske ska kolla först då. Allting annat har jag. Nej, jag har inte ruby.
Okej, okay. Ja, men då vet jag lite hur det fungerar här i alla fall. Nej, det har jag precis. Ja, jag kan öka den lite där i alla fall. Men jag ska inte göra sådana just nu. Jag ska typ spendera hela jävla dagen med mina. Det är astråkigt. Men sen kommer det ju bli bättre efterhand jag kan bygga upp här. Jag vet inte hur mycket vis man har. Här är bara mina saker denna. De var personliga de här. Tyvärr. Och sen hade vi väl någon kista här. Där har han inte lagt in någonting till oss. Och vi ska kolla i... Oj, vad är det? Han har ingenting i sin kista heller på sitt rum. Men... jag skiter nog i minandet för tillfället. Så gör jag så att... för detta är... jag gav Wisman detta stora rummet här. Och så får jag detta lilla rummet här. Jag får ett litet rum bara. Varför har jag gett han det stora rummet? För att han spelar med mig helt enkelt. Det är därför. Och sen... fast jag hade hellre velat ha det. Jag funderar på att öppna upp här faktiskt. Och göra en... liten balkong eller någonting till oss. Jag ska bara se hur det ser ut här. Nej, vänta, det här var ju... fan ser det ut här egentligen? Om jag öppnar upp längst ner här. Så det här spelet är så underbart än så länge. Okej, okay, där var visst flera lager. Då har jag varit duktig och breddat muren. Nu ska vi se, var är där inne? Nu fick jag ett litet hål ut här ute. Ja, nej, men här kan vi faktiskt ha en gemensam balkong här under. Om jag känner för det. Vi har ju en där uppe. Så man typ bygger en likadan här. Och sen ska jag skaffa möbler till... till... vad heter det? Ctrl-Z. Till mitt rum här också. Och jag ska fixa till med trappan här. Det ska vara en... Den ska inte gå så här brant. Utan den ska gå likadant som den som jag byggde här. Och se likadan ut. Fan, jag älskar skuggorna detta spelet. Det är så jävla välgjort. Ja. Det ska se ut som den här då. Så att den kommer ju gå längre ner här. Och sen får den vara en skiljevägg. Men det tänkte jag väl... göra nu. Eller jag kan ju börja processen lite så kan jag visa hur det går till här. Jag ska börja med att ta bort. Först ska jag börja med att ta den här. Håller inne Alt-knappen och då kan jag kopiera materialet. Men det behöver jag i och för sig inte göra för att jag ska ha samma material som jag har här. Jag vet inte om det är samma. Håller inne Alt och så trycker jag på den. Nu har jag valt Stein. Sten. Nu har jag rätt material, så då tar vi... nu ska vi se här vart den går egentligen. Ja, jag kör här. Så vi tar från den ner till den. Sen bara trycker jag på delete. Plötsligt har vi ingen trappa längre. Jag kan inte komma upp! Jag kan inte komma upp! Nej, men det ser väl bra ut att börja trappan direkt här. Och sen kör jag med... plusverktyget så här första stegen bara. Kolla lite så att den blir rätt bredd. Och så gör vi en där och en där. Så kan man göra den här och bara sätta ihop dem. Och sen kör jag plus så här. Nu har jag första trappsteget där. Nu ska jag testa en sak här. Om jag tar den till med den. Ctrl-C kopierar man ord. Och då ska jag väl kunna... beroende på hur den är. Ja, han är inte... jag vet inte riktigt varför han väljer så. Men vänta, nu ska vi se. Just tab. Ja, ah, okej. Okay. Då ska vi se här. Då kan jag flytta ut den så den blir rätt där. Så, en, två. Och så här lätt bygger man en trappa. Tada! Se så de blir rätt här också. Ja. Underbart spel. Jag verkligen älskar det. Men då kan jag ju bygga trappan här medan ni tittar. Så... får gå runt alltså. Eller nej, den skulle vara där. Där. Och sen går jag runt här. Och så sätter vi den
Där va? Blev det rätt? Ja. Väggen, hålet har gjort fel i väggen här, men det kan ju fixa till snabbt här efteråt. Nu blev det en fel, ja. Kom igen ner med dig. Varför går du inte in? Men då gör jag så, bara scrolla på musen. Så, kollar vi den. Ja då, fast jag ser ju en annan sak här. Den kan jag ju inte ha där, så då tar jag bara markera den och delete. Så, och taket måste vi också förstå lite. Jag måste ta bort en del här också. Det är en rad bara jag bör ta bort där, rätt skönt. Ser jag här, kollar jag, en voxel bred så att man inte råkar få bort för mycket. Så, oj, vad tryckte jag på nu? Caps lock, vad fan trycker jag på den för? Och sen var det taket här, jag vill, vi får fixa lite också. Så, markerar vi där till... där testar jag först. Så. Oj. Fan, ja. Jag måste flytta på den också. Jäkla tur man har enterhaken. Ja. Då gör vi så här. Att då håller inne allt. Kopierar jag matta. Ja. Vänta. Jag ska testa en sak här nu. Om jag håller inne den till och med den. Och så Ctrl X. Så klippte jag ut den. Och sen Ctrl V. Så vill jag ha den. Oj. Här istället ser lite upp. Hur högt? Där. Perfekt. Och sen vill jag ha... en sån här. Jag vet inte riktigt vart jag ska ta på den. Vart jag ska ta på den. Lät något. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det står ju dåligt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Let's see. 7. Men det borde väl gå, tycker jag. 6, 7. Sen är det där nere 7 voxels. Kopiera. Och sen se om det blir bra att sätta in den här. Nu ska se vart den ska vara. Så. Och. Nej, men det blir jättebra. Så lätt var det. Det här med att räkna, det kommer man inte undan. Även om man är kanske van att göra det i Minecraft. Så, då har vi en trappa här. Så vad jag ska göra nu, det är att fylla i... Jag vill inte ha en trappa i mitt rum. Jag får väl börja med att... nu ska vi se här. Vad vill jag ha? Jag vill ha en vägg här då. En skiljevägg. Nu fungerar jag väldigt tydligt. Det här spelet är så underbart, kan jag säga. Sorry som... tjatar om Minecraft hela tiden. Det behöver nästan bli jobbigt att ni tjatar om det så mycket hela tiden. Men jag är ju sådan att jag kör väldigt mycket olika spel och varierar mig. Jag kör det jag tycker är kul för stunden. Och just nu så är det detta spelet som är kul här. Men fönstret får jag nu ha typ... Jag vet inte om jag ska flytta ner det ända hit. Vi kan testa det förresten. Vi gör så här. X och sen kör vi V och sen ska vi se om det går att sätta den typ här istället. Ja, då får jag slå hål lite här. Men det är ju relativt lätt fixat, för det är ju bara precis att göra så här igen, den till med den, delete. Så, nu har jag flyttat på fönstret. Och sen har vi här som ska fyllas igen. Då tar jag den upp till den. Jag såg en sak och gjorde fel nu förresten. Det är på utsidan här. För att vi har ju... Jag tar och kanslar detta. Fönstret är ju tjockt. Eller vi har gjort väggen två block stora. Eller vänta, Ctrl Y.
Jag gör om det. Jag har denna som mall och sen får jag då fixa till det här efteråt. Men här i alla fall så ska vi fylla i med sådant. Tar vi plusverktyget, allt, markerar väggen så att det blir rätt material så här. Och sen sätter vi den där. Sen ser jag också att jag måste smootha på den här. Men det kan vi göra efteråt. Vi måste springa ut först och fixa till den utifrån. Tar jag bort den så att jag inte råkar sätta block. Lämnar vi dörren öppen. Vi måste nu göra något snyggt här också. Har vi inte alls fixat. Nu ska vi se, vilket fönster har mitt? Det är detta. Enterhaken igen. Har man jättebra nytta av. Tar vi den. Väljer jag det materialet. Och sen är det bara att... Oj. Sätta. Håller jag inne kontroll nu så blir det minusverktyget automatiskt. Men det hade jag egentligen inte behövt göra. Det hade räckt med att jag satte... Så. För då kan jag sätta en där och en där. Sen tar vi den här. Drar vi från den och så till andra ramen. Plus badabonk. Och sen tar vi en från den till den. Plus badabonk. Och sen kör vi från den till den. Plus badabonk. Och sen avslutar jag med att smootha till det här lite så att det blir lite snyggare inslag. Och jag ser också att jag har glömt här. Minsta. Från den till den. Plus badabonk. Och sen kör vi lite smooth på den också. Jag scrollar med musen när jag gör den här större och mindre. Gör jag. Så... Då springer vi in här igen. Nej, vi kan ju inte ha det så här. Fan. Inget borgård eller tomt eller någonting. Det har jag inte alls tänkt på. Ta en genväg här. Men här är nya fönstret då. Så att om jag då tar en... Jag gör så här. Det är det enklaste. Nu ska vi se, hur stor är denna? Ta bort den här jäkla rutan där. Fan. Den är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så då går vi rakt ner här. Oj. Ja, det är där i alla fall tror jag va. Jag tycker det ser ut som det är. Man följer de här i väggen, den där. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och sen är det bara att markera från det hörnet till detta hörnet. Sätter vi en vägg där. Och så vidare. Och sen ska jag smootha till kanten lite här. Precis bara. Ja, det blir nog bra. Så detta är vad jag ska göra. Sen ska jag idag samla material och bygga lite möbler. Så att jag skiter i verktyg och sådant för tillfället. Jag satsar på mitt rum. Gör jag för att snygga till det. Och det var egentligen allt här nere kan man ju liksom bara sätta för hand. Vi provade att smootha till den andra trappan. Men trappstegen blev inte alls bra då. Så jag vet inte om man kan ändra så att smooth-verktyget inte smoothar så förbannat mycket om ni förstår vad jag menar. För det vill vi ju inte. Det ska ju vara lite lagom. Mycket sådär. Nu ska vi se så jag inte går för högt. Men där blir nog bra. Så. Och sen. Då blir det ju sådana här. Det finns ett linjeverktyg också. Som jag inte har byggt än. Där man kan dra sådana här. Men det är ju. Samma som nu. Förutom att nu får jag köra ett extra steg. Och hoppa mellan de här verktygen typ. Så. Ja, nej så att möbler. Blir mitt nästa uppdrag här. Nu är det torsdag när jag spelar in detta. Torsdagar så går spelet ner alltid för uppdateringar. De är jätteduktiga, slänger in nya saker hela tiden. Spelet är i beta. Mycket kommer att hända. Jag är väldigt nyfiken på när det kommer monster och sådant. Och vi har ju inga glas i våra fönster. Det är ingenting vi har byggt än. Så jag funderar på... behöver vi bygga... glas? Kommer vi att kommer monstren att kunna komma in genom våra fönster som de är nu?
Behöver vi låsa huset så att ingen kommer hit för att titta på huset och lämna dörren öppen? Det är mycket vi inte vet om spelet här än. Och sen har jag ju ingen symaskin eller någonting än, så att... Varför gör jag så när det är så lite kvar? Sen har jag ingen symaskin eller så heller, så jag kan inte göra rustning eller någonting heller. Så att, ja. Och den här facklan ska inte stå där heller, fan. Men där har vi den. Då kör jag smooth. Och sen bara gör jag en sån här och hoppas att det inte förstör. Ni ser hur mycket mjukare och finare den blir då. Dörröppningen har Visman gjort på sin. Jag har inte gjort på min än. Det kanske jag borde göra. Nu ska jag. Oops. Jag missade och gick på fel vägg också. Så... Försiktigt. Jag ska bygga en dörr också och sätta in här, så att jag vet inte. Den här storleken får det ju bli sen på de här, så att det får jag ändra om sen. Men det är snabbt gjort. Va? Gjorde jag ingen vägg där? Nej, fan vad dum jag är. Jag måste ju... Ja, varför gjorde jag inte det? Varför gjorde jag så? Varför rättar ni inte mig? Varför säger ni inte till att jag gör fel för tusan? Nu ska vi se här. Jag får ju... Ja, jag får göra så här helt enkelt. Så... Åh, så typiskt. Så här lätt hade det varit. Slösa en massa material i onödan där. Skit i det, det blir bra ändå. Så här var det jag skulle ha ju. Vad litet mitt rum det är. För att man ska ju inte kunna se in i mitt rum här i trappan. Trappan har vi ju byggt lite dåligt. Så att man får liksom gå ut om. Men vi har ju en här inne också. Så att det är faktiskt att jag funderar på att ta bort den här trappan. Helt. Och öppna upp mitt rum. Då hade jag inte behövt flytta på fönstret i för sig. Varför tänkte jag inte på det tidigare för? För att det räcker ju faktiskt med om att vi har denna utgången. Och sen har vi denna trappan här. Och sen är det då det räcket kan jag ju kopiera och sätta in här istället. Jag vet inte om vi kan... Ja... Skulle nog satt trappan... Skitsam. Ja, det är dags för mig att avsluta här. Jag får fundera lite. Jag tror jag kommer ta bort den trappan. Så att vi kan använda... utrymmet där lite bättre, och så får vi se vad som händer här. Det är alltid kul att bygga om mycket, för då blir den andra, eftersom jag delar med Visman, då blir han lite vad fan har hänt här? Ja, vi ses i nästa avsnitt, för att jag kommer att fortsätta med detta tills att det wipas för att gå över till öppen beta, för det är stängd beta nu, och då får jag se vad jag bygger sen. Det vet jag inte riktigt än vad det blir. För att det är jävligt jobbigt att börja om nämligen. Så att, men någonting kommer ju, jag vet inte om jag kan förvänta till spelet är släppt istället för att börja om. Det får vi se. Det är lite vad Visman känner och orkar han också. Vi ska ha något gemensamt här eller så. I alla fall, vi ses i nästa avsnitt, så ta ett lugnt, ta ett hårdrock. Tjena, tack för att du tittade. Glöm inte bort, gilla, prenumerera och dela. Ta ett lugnt, ta ett hårdrock.